den 9 november 1950 fördes konung Gustav den femte stoft från slottskapellet på Stockholms slott till den sista vilan i de svenska kungarnas gravkyrka på Riddarholmen. På båda sidor om den av sex hästar i svarta schabrak dragna katafalkvagnen går den gamle kungens stora vakt. Och närmast efter bärs riksbaneret. Leden av gripna åskådare drar det långa sorgetåget fram över Skeppsbron, Norrbro och Gustav Adolfs torg. All tradition förs den bortgångne konungens livhäst med i processionen.
Efter konung Gustav Adolf går arvförstarna prins Bertil och prins Wilhelm. Sedan följer Danmarks och Norges konungar och Finlands president och den stora skaran av kungliga släktingar och gäster. Fjärran har utländska makter sänt delegationer till den stora sorgehögtiden. Solen har brutit igenom det tunga novembertöcknen när processionen närmar sig Riddarholmskyrkan där ärkebiskop Brilliot ska förrätta jordfästningen.
Då de tre skovlarna mull har fallit på kistlocket kommer riksmarskalken att ge tecken till att begravningssaluten ska börja. Och medan kanonskotten dånar från krigsfartygen i hamnen bär sedan överadjutanterna den av alla svenskar älskade och saknade konung Gustav den femte in i det Bernadotteska gravkoret. Av jord är du kommen. Jord ska du återvarda. Jesus Kristus, vår frälsare, ska uppväcka dig för den yttersta dagen.